Men grattis! Börjar du bli klar med din examensuppgift? Nästan dags att publicera den. Men först behöver du kolla så att allting är klart. Har du till exempel lagt in en abstract? En abstract brukar man ofta lägga som sidan 2 och det är en kort sammanfattning av arbetet. Exakt hur den ska se ut får du diskutera med din handledare. Men jag ska visa dig ett litet praktiskt trick som är bra att känna till. Därför att för det mesta så ska du skriva någon slags sammanfattning av arbetet. Och då kan du få en instruktion i stil med att du ska skriva ungefär 200 ord om ditt arbete. Men det är ju rätt bökigt att sitta och räkna på skärmen. Så 1, 2, 3. Och då finns ett mycket, mycket snabbare sätt. Om du vill veta hur många ord du har skrivit så gör du så här. Bara markera texten. Nu markerar jag det som ska vara sammanfattning. Och så klicka på fliken granska. Och på fliken granska så hittar du en knapp som heter räkna ord. Plopp. Jag har skrivit 38 ord i min sammanfattning. Så jag behöver kanske lägga till lite mer. Jag får nog tänka igenom vad det här jobbet egentligen handlar om. Det finns en lite skojig grej här. Och det är att om man kör den här utan att markera någonting. Så räknar den alla ord och tecken i hela arbetet. Och då ser jag här nu att jag har 4245 ord och 22807 tecken. Det brukar jag roa mig med ibland när jag sitter och skriver och tycker att det är dötråkigt. Då går jag in och räknar ord och bokstäver. Och sen så kanske jag kan se att jag har förtjänat en 5000 teckens fika eller en 10 000 teckens glass. För att inte tala om vad belöningen blir när man kommer upp på 20 000. Men när allt då är klart så kan det vara en bra idé att också titta på arbetet så att du ser det. Och det gör du på fliken visa. Och här tycker jag att det bästa är att välja visa två sidor. För då ser jag arbetet precis så som det kommer att se ut i utskrift. Och så kan jag så här klicka mig igenom det och se så att det ser snyggt ut på alla sidor. Och det här ser ju otroligt elegant ut. Så okej, det är färdigt för publicering. Och då är det så att när du publicerar i vår databas Diva så ska det vara i PDF-format. Och PDF det hittar du om du väljer fliken arkiv. Och där väljer du arkiv och så väljer du spara och skicka. Och sen så väljer du skapa PDF-SPX-dokument. Och så klickar du på skapa PDF-knappen som kommer här bredvid. Och sen är det faktiskt bara att skriva det filnamn du vill ha på ditt arbete och så klicka på publicera-knappen. Och efter det så får du publicera det på vår webb. Men det hittar du instruktioner på annat ställe om. Nu tar jag bara och sparar min som en PDF. Och vitsen med att spara som PDF det är ju alltså då att då ser arbetet precis likadant ut oavsett vilken dator man öppnar det på. Var den datorn har en PDF-läsare. Det kan inte bli så att texter flyger hit och dit eller att teckensnitt fattas eller någonting sånt utan sparar du som PDF så går arbetet att visa överallt där det finns en PDF-läsare. Och grattis! Då var du klar med ditt arbete då. Lycka till med nästa arbete!